Vi träffas här idag, ikväll. Det är Limniska nätverket och vi ska snacka lite biologisk mångfald i sjöar och vattendrag. Och vi som bjuder in idag, det är SLU Centrum för naturvägledning. Jag heter Katrin Jones Hammarlund och med mig har jag min kollega Per. Biologisk mångfald i sötvatten. Sjöar och vattendrag så har vi ju, men det är faktiskt sjöar, vattendrag och småvatten. Det är bra att ha den rabblade. Så att, man säger ju sjöar och vattendrag, men vi har småvatten också, jag återkommer till det. En översikt, dels djur, växter och sen lite trender och hur det går för dem och så. Svampar har vi ju inte, vi säger djur, växter, svampar, men kunskapen om svampar är väldigt liten, men det finns i sötvatten, men det behövs verkligen forskning på det. Lite om mig. Jag är ju limnolog och jobbar med framförallt e-vertebrater, men även med fisk och rödlistningsfrågor generellt och kontaktperson kring frågor om rödlistan på Artdatabanken på SLU i Uppsala. Och miljöanalysspecialist är tjänsten då. Och jobbar även med invasiva arter och habitatdirektivet. Och Sveriges sötvattensmiljö då. Sjöar, vattendrag och småvatten som jag nämnde. Vi har ungefär 10% av Sveriges yta som är sötvatten. Det är rätt mycket. Och att det finns 100 000 sjöar, det tror jag alla här vet. Det är ju de som är större än 1 hektar. Sen har vi rinnande vatten och det är 500 000 kilometer faktiskt. Och då är ju nästan allt av det mindre än 2 meter brett. De här småvatten. Det är de första, stream water one då, de här minsta vattnen som är första delen. Sen har vi diken då. Det kanske är lite förvånande. 800 000 kilometer diken. Det är väldigt mycket. Och man kan ju tänka på det. Nästan varje gång man åker med bil och åker förbi en åker så går det ett dike ut med den. Även i skogarna går det mycket diken. Sen då småvatten. Och då har vi alltså det är nog först på 2000-talet som man har börjat titta på det här och kvantifierat. Det finns satellitbildsstudier som kom för 10 år sedan ungefär som visade att vi hade ungefär 300 000 sådana småvatten i Sverige som är mindre än 1 hektar. Och de har ju en sammanlagd yta som Mälaren eller som Öland. Ungefär i den storleksordningen. Och det är ju ganska mycket faktiskt. Och där finns inte så mycket, det finns inte mycket miljöövervakning och så vidare på den nivån. Och de är inte med i habitatdirektivet utan de är lite försummade verkligen. Men de är ju väldigt fulla med liv. Vad vi ser här är en grön fläckig padda på bilden. Jag ska dra några bilder här på artgrupper. Jag tänker ta några artgrupper först. Sen ska ni få titta på diagram och tabeller en stund. Så jag tänkte att vi börjar så att det inte storknar. Vi börjar lite med artgrupper och det är ju en speciell grupp snäckor då, som vi har i sötvatten. Och ungefär 50 arter. Och vi har nu precis i år publicerat en digital bestämningsnyckel för dem som finns på artfakta.se. Vår sajt då för arter. Och det finns bilder och texter för alla de här 50 arterna. Och faktum är att nu i höst så drar vi igång planeringen av nästa nationalnyckelvolym. Och det är faktiskt lungsnäckor. Det blir den första limniska, men det är även landlevande snäckor som är med i den. Så det kommer bli väldigt roligt. Det ska vi jobba med nästa år. Det kommer en nationalnyckel som är snart är på tryck då. Det är ju marina nakensnäckor och några andra grupper. Den är ju nästan, den är i korrektur, läses nu. Där har vi faktiskt 3 stycken limniska snäckor med i den också. För det är en liten grupp som inte är lungsnäckor som är med den som hör till de här. Där de som är vanligast i marina miljöer. En annan grupp innan vi kommer in på statistiken, det är ju sötvattenskvalster. Där har vi inte så många experter i Sverige. Vi har haft någon som nyligen har gått i tiden och så har vi haft någon ung forskare som har hållit på med det i några år. Och är en grupp, om man vill hitta nya arter i landet så är det en grupp man skulle kunna satsa på. Hittas, kan man hitta en del. Det finns inte så mycket kunskap om den. Men ungefär 230 arter. De är, kan ju bli 5-6 mm stora. En del är mycket mindre. Ofta är de klarröda och simmar lite fumligt i vattnet kan man säga. Men de är rovdjur där och hittar sin föda. Försökt hålla dem i akvarium. Jag tänker mig det är väldigt svårt. De dör ganska snabbt tyvärr. De är väldigt vackra. Det skulle vara roligt om man kunde hålla dem i liv. Som små är de parasiter på vatteninsekter. Tittar man närmare på en skräddare kan man ofta se att det finns några röda små vattenkvalster på dem. Och det är larverna då.
den statistiken. Hur många djur och växter och svampar har vi i svenska sötvatten? Vi gjorde en sammanställning här för några år sedan och faktiskt över 5000 arter. Vi har över 50 000 flercelliga arter i Sverige och av dem är då 10% sötvatten. Och det stämmer ju då med ytan också, så det är ett sammanträffande då. Vi har ganska mycket kolonibildande cyanobakterier, vi har gröna alger, vi har olika alger av olika slag, vi har kärlväxter. Vi har återkommit till de här grupperna sedan några av dem i alla fall. Och sen har vi ganska mycket småkryp i sötvatten och inklusive plankton. Nästan 4 000 arter. Sen har vi de här ryggradsdjuren och nejonögonen då, som är drygt 100. Bara många är fåglar och fiskar. Däggdjur har vi några stycken också. Till exempel vattenmus och mink och bisam och utter. Och någon till. Sen, det här vet ni antagligen, men jag tänker, vad gör de här arterna i vattnet? Det gör ju någonting som är modernt med ekosystem. Funktioner och tjänster och så vidare. Och de här algerna och växterna, de är primärproducenter och tar från solljus och koldioxid, skapar de kolhydrater och levande växter då. Sen har vi nedbrytare, bakterier, svampar, men även småkryp som vattengråsuggor och olika sländlarver då är nedbrytare, äter löv på vintern. De många har sin livscykel som satt igång här nu när löven faller och käkar hela vintern. Om vi tittar ner i ett vattendrag eller i klarvattensjö på grund, så bara myllrar det där, även när det är minus 20 och 0,1 grad i vattnet, så myllrar de, kryper omkring där för fullt i mitten av januari och äter alltid sin egen vikt per dag ungefär i föda, trots att det är så kallt. Sen har vi matproduktionen då, som är ekosystemtjänst, fisk och kräftor då, som det är en outnyttjad resurs lite grann, matproduktionen i Sverige. Det finns ju lite dubbelt där med att till exempel om man odlar fisk så blir det utsläpp av näringsämnen, vilket gör att det är lite problematiskt. De rena vattnet, biokemiska processer och fysisk filtrering, till exempel musslor och möss filtrerar ju vattnet och kan påverka faktiskt vattenkvaliteten i vatten. Sen det här som vi jobbar på Artdatabanken, det är ju mycket av trender. Hur går det för de här arterna? Och det är ungefär 1600 som vi bedömer. Vi bedömer ungefär, innan vi gör rödlistan, bedömer vi ungefär 22 000 arter. Och av dem så är 1600 limniska. Och man tittar på dem, hur är trenden då på 3 generationer eller 10 år, det som är längst. Och för många arter, de här sländorna, så tittar man på 10 år. Men för till exempel flodpärlmusslor som har en väldigt lång generationscykel, så är det 50 år man tittar på. Även mer, tror jag. Alltså trenden under den perioden. Och det är ett system som är internationellt fastlagt då, att man ska titta på den tidsspannet. Då kan man se trender på art X och art Y, och det är ju sällan vi har sådana data. Det är ju för fiskar och ryggradsdjur och några andra arter som vi har sådana data. Så vi kan verkligen säga hur det går i procent för en art, hur mycket den minskar under 10 år. Utan man får titta ofta på, man tittar på andra saker som jag återkommer till lite kort snart. Rödlistan här då, hur många har vi på rödlistan av de här 1600? Det är ungefär 250 stycken arter. Ål, utter, vi har olika grodor, och flodpärlmussla, kungsfiskar också. Det är olika saker som hotar de här ålen, hotas av fiske, men kanske framförallt av vattenkraft. Då. Att den inte kommer förbi vattenkraftdammarna. Och när den ska simma, om den kommer förbi, om den sätts upp, så blir den, kan den bli fiskfärs då när den ska simma ut i havet igen. Den har ju påverkats av miljögifter under många år, kommit tillbaka väldigt mycket, och det är mycket möjligt att den kan lämna rödlistan nästa gång. Det är inte uteslutet, det är ganska troligt kanske till och med. Trafik är ett hot mot utter, men trots att den har ökat så har den fortfarande mycket miljögifter, och det vet Stefan från Naturhistoriska, där tar man ju hand om överkörda uttrar och man mäter hur kemin är i levern och så vidare, och det kan man ju säga att det är ganska mycket ämnen, otrevliga ämnen fortfarande i uttrarnas lever. Mycket av de här rödlistade är sländor och alger. Och sen har vi en fallande skala därifrån. Olika saker, däggdjuren och inte så många. Och rödlistan är ju inte antingen rödlistad eller inte rödlistad, utan det är ju ett spann där från nationellt utdöd till livskraftig. Och då har vi ju de här 6 kategorierna som är rödlistade då. Och det är ju akut hotade, det är ju de här som är mest hotade. Och det är ju ett sätt att veta vilka arter man ska lägga resurser på.
man lägger ju mer resurser på en art som är akut hotad än den som är nära hotad. Just på grund av att den som är akut hotad riskerar ju att försvinna från landet. Och där har vi ju, kan nämna till exempel, ålen är ju där akut hotad och även flodkräftan. Just på grund av trenden är så nedåtgående för de arterna. Har man inga trender får man titta på andra saker. Om man tittar på om de är fragmenterade, om de är upp, bara finns på isolerade ställen, i kanske några isolerade småvatten i olika ställen av Sverige, och livsmiljöerna däremellan är inte så bra, då kan de inte nå varandra, då är risken för utdöende större. Fluktuerar arterna så är det också större risk för utdöende. Och så vidare. Så man tittar på olika saker och försöker sätta ihop det data man har då i en algoritm. Så man stoppar in data och så får man ut en kategori då, DD eller NT eller akut hotad eller livskraftig då. Så det är inte så att man sitter och avgör och tycker om en art ska vara livskraftig eller om den är nära hotad eller sårbar, utan det är en algoritm som tar fram det utifrån den data man har. Det kan nog vara så att det finns fler arter som har minskat och skulle kunna vara listade om vi hade mer data. Det behövs verkligen mer data på det. Tittar man på de rödlistade arterna, de här 22 000, hur stor andel är rödlistade, så kan man se att i marina miljöer så är nästan 40% är rödlistade av de som bedömdes. Medan i sötvatten så är det mindre än 20%. Och alltså det kan man ju dra slutsatsen om att sötvatten mår bättre än vad de marina miljöerna gör. Och så är det nog också. Det finns betydligt fler friska sötvatten än vad det finns marina miljöer. Jordbrukslandskapet också över 20% och skogar också. Så att fjäll och sötvatten är de där fjällmiljöer där man har ganska, där det är relativt gott ställt. Sen har vi förutom rödlistan har vi habitatdirektivet som utreder. Och det finns ju de här, jag visar de här rapporterna, det finns ju att hämta ner på våra hemsidor och Naturvårdsverkets hemsidor då, om man vill läsa dem. Med kapitel för sötvatten och kapitel för vertebrater och så vidare. Och fiskar och så vidare. Och då har vi ju 50 arter som bedöms då i habitatdirektivet. Och fiskar och groddjur, alla groddjur klassas där till exempel. Och några trollsländer till exempel, några skalbaggar. Men det är ett litet urval av alla de här 5000 arterna som det är bara 50, ja, blir det 1% blir det va, av dem som bedöms. I rödlistan är det ju betydligt fler, det är ju nästan en tredjedel av alla arterna som bedöms. Här kan man se, om man tittar på habitatdirektivet, även om det inte är lika många arter som bedöms, där ska man också se att det här mönstret med att limniska miljöer har det lite bättre än till exempel gräsmarker och fjärilar, vedlevande leddjur har det ganska dåligt. Gräsmarker, det beror ju framförallt på att igenväxning, att det växer igen landskap. Man lägger ner jordbruk och man planterar skog eller man låter det växa igen och det är färre betande djur. Så att det är väldigt allvarligt för dem. Medan i sötvatten så är det inte lika många problem. Även fortfarande är problem med framförallt vattendragen som är vattenkraftverk och den typen av saker. En grupp som jag inte är så känd är att vi har en hel del fridlysta sötvattensarter. Över 100 stycken faktiskt som är fridlysta. Och det är ju någonting som man skulle... Nu håller den på att se sig över. Naturvårdsverket och Havs- och vattenmyndigheten har fått uppdrag av regeringen att se över de fridlysta arterna. Så det pågår just nu med olika myndigheter och även Artdatabanken involverade att se över den listan. Vi får se vad utfallet blir. Om det blir... Vi är lite oroliga att det kanske kan minska det här totala antalet fridlysta arter. Det är framförallt näringarna, skogsnäringarna och jordbruksnäringarna som ligger på och lobbar om det då, att det är för många fridlysta arter då. Ganska stark lobbyism där kan man säga. Så vi får se vad utfallet blir. Sen har vi, förutom då att en del arter hotas, så har vi främmande arter också. Ungefär 50 arter i Sverige, svenska vatten, är främmande. Och av dem så är, vi har gjort en riskbedömning här för några år sedan på Artdatabanken och av alla främmande arter i Sverige. Och då, av de här 50 så är det ungefär 30 stycken då som är i höga riskkategorier då. De bedöms ju precis som rödlistan bedöms de i en skala då från ofarlig till mycket skadlig då för den svenska miljön.
Och då kan man ha i åminne, det kan vara bra att veta att de här riskbedömningarna så har man bara hänsyn till effekter på ekologiska system. Alltså man tittar på hur de påverkar andra djur och växter. Man tittar inte på hur de påverkar till exempel trädgårdsodlingar eller någonting annat sånt. Till exempel vandramusslan då som att den gör bad omöjlig att bad då. Det är ju en negativ effekt. Men den tar man inte hänsyn till här då. Men den är ändå med i den här riskkategorin för att den kan få sånt. Den påverkar andra arter, tränger undan andra arter. Några exempel. Den här rapporten som jag gjorde på föregående bild kom i juni i år. Den kan man ladda ner på Artdatabankens sida. Några exempel på, vi har sjöguld då, som kan breda ut sig och omöjliggöra. Den kan inte framförallt tränga undan andra arter. Men för människan då så är det att den omöjliggör båttrafik till exempel. Och vi har ju den i Arbogaån, den får några Mälarvikar och sjön Åsnen då. Det är otroligt svårt att bli av med. Den här som ser nästan ut som en akvariefisk här, det är ju solabborren. Den har ju faktiskt hittats på några rekryterande bestånd på några ställen de senaste åren. Utanför Huskvarna hittar man en damm där det fanns många åsklasser och den här. Man kunde torrlägga den dammen och bli av med den. Men så finns det även på västkusten finns det en damm där man även hittar den i utflödet så att den har antagligen spridit sig ut där den är svårare att bli av med. Man kan ju nämna att sötvatten, invasiva arter som finns i isolerade vatten kan man bli av med, men finns de i större system så är det väldigt svårt. Då gäller det så det viktiga är att de inte sätts ut och att de inte kommer hit från början. Och när det gäller sötvatten så är det ju framförallt utsättning från akvarier och trädgårdsdammar då som är den stora källan, men även båttrafik, att de följer med båtar. Och då är det ju Mälaren då som är riskzonen. De har ju mycket trafik därifrån som kommer från kontinentala Europa. Vi har ju många invasiva arter på kontinenten som inte har kommit till Sverige än, på grund av den här barriären som är Östersjön. Det kommer nog dyka upp. Men vilka som dyker upp, det är svårt att säga, för det brukar alltid vara överraskningar. Även om man kan befara det ena och andra arter, så brukar det alltid vara några överraskningar vilken som verkligen ställer till problem. Nämna någon mer? Nej, vi kan gå vidare. Ni kan läsa den här rapporten. Sen har vi miljöövervakning. Det är också en liten ekosystemtjänst kan man säga. Att man använder de här djur och växterna till gagn för människan. Och att mäta det ena och det andra. Då har man ju bottenfaunundersökningar som mäter försurning och ekologisk status, övergödning, fisk, alger, vattenväxter och djurplankton. Alla de här används för att mäta statusen på våra vatten. Och nytta för människan då. Och det är någonting som även folk som inte är naturintresserade kan tycka att det här är en värdefull resurs då att ha. Att man kan säga, man kan genom att titta på det själv märkt när man varit ute och samlat in miljöövervakning då, att man pratar med någon som kommer nyfiken och tycker att man mäter försurning med hjälp av organismerna då, så man kan detektera om det funnits en surstöt senaste året genom att se vilka arter som finns. Så kan man, även om man inte är dugg naturintresserad, så kanske man tycker att det är väldigt bra egenskap hos de här djuren och växterna och gör att de är värda att bevara. Det är någonting man kan ta upp då i pedagogiken då. Det gör ni säkert också. Att de är användbara för oss människor då. Och folk som inte är naturintresserade, de vill ju gärna veta vad är det här djuret bra för? Eller växten? Annars så tycker man inte att det har något värde. Vilket är väldigt tråkig syn, men den finns ju. Nu ska jag gå igenom en liten exposé av de här fantastiska mångfalden. Vi har ju sötvatten från djur- och växtplankton, vattenväxter. Påväxter är inte faktiskt, men de andra kommer med. Inte fåglar så mycket heller. Jag tror ni kan ganska mycket om vilka vattenfåglarna, knipor, änder och drillsnäppor. Däggdjur har jag nästan nämnt allihop. Det är inte så många. Men några grupper. Vi har ju basen i många sjöar och vattendrag är ju växtplankton. Och där har vi ju kiselalger, dinoflagellater, gröna alger. Viktig bas i näringsväven. Och den kan vi även, som äts ju av djurplankton framförallt. Och sprider energin då i näringsväven. De har ju, de är väldigt vackra på det sättet. Man kan titta på dem, man får titta på dem i mikroskop. De är ju ganska små. Väldigt vackra kan de vara. Man kan säga en liten rolig sak med de här kiselalgerna, de här som ni ser ner till höger, de ligger ju som två lock på varandra. De är faktiskt så att när de har asexuell förökning och de delar på sig de här locken och sen så växer de ihop och så blir det nya lock som delas. Det gör att de blir mindre och mindre hela tiden när de delar sig och blir locken
ligger i varandra. Så när de blir tillräckligt små så har de sexuell förökning. Till skillnad från oss människor då, som väntar tills vi är tillräckligt stora. Djurplankton. De är också lite vackra att titta på. Man får titta, även om de kan vara större så man kan se dem med blotta ögat, så är de ju, ses ju bäst kanske i stereolupp. Där har vi ju hoppkräftor, juldjur och inkräftor. Inkräftor tycker jag är roligare. Men de har ju ofta den här lite Frankenstein-liknande armarna. De infiltrerar och fångar in växtplankton och annat som de äter upp. Sen de här nere till höger har vi de här daffnierna och då inkräftar de som en toppluva. Och till skillnad från oss då, så de tar inte på sig toppluva när det blir kallt, utan de tar på sig toppluva när det blir varmt. Det är ju så att de här arterna har inte toppluva på vintern, om man ska kalla det det. Utan det är de här formerna som finns på sommaren och samma art som utvecklar de här. Och det är för att vattnet blir mindre visköst på sommaren. Och de behöver lite mer flytkraft eller mindre... Att de sjunker lite mindre lätt i vatten, utan så blir mindre energi för dem att hålla sig flytande. Utvecklar de här. Det kan se ut på lite andra sätt också. Men... Sen har vi fiskar. Ungefär 40-50 arter. 40 inhemska och sen har vi några invasiva eller främmande arter. Och det kan man ju nämna när det gäller främmande. Det är inte alla som är invasiva. Då, utan, och den graderingen vi har, man måste ju dra skalan någonstans, att de arterna som har kommit hit med människan, det är de som är främmande. Har de kommit hit som sig själva då, till exempel en art som simmar över Östersjön, om den funnits naturligt på andra sidan och kommit till Sverige, då är den ju inte främmande, utan den har kommit hit själv, den är spontan då, även om den är ny för landet. Det sker ju sånt, kanske inte för så mycket med fiskar, med andra grupper. Trollsländer kan ju flyga hit, till exempel den här kejsartrollsländer som har kommit till Sverige, den har ju kommit hit själv och den har ju kommit gradvis när det har blivit varmare i Europa längre och längre norrut. Men vi har några rödlistade. Vi har gädda, både mötter, de här klassiska som alla känner till. Och sen har vi några rödlistade. Lake, ål, asp, vimma, bergsimpa, det är några av dem. Det är inte så jättemånga rödlistade, men några stycken. Och flera av dem här, där har vi data på minskningar. Det är att de har minskat genom, man ser i provfisken att de har minskat. Provfisken görs ju väldigt många under varje år. Och SLU Aqua då. SLU Akvatiska Resurser har ju sina databaser för provfisken. Och då, jag vill bara höra att jag är med. Jag är med, va? Det är så tyst. Du är med. Ja, jag hade en kollega som satt och pratade i tomma intet här på ett möte för ett tag sedan. Så att jag tänkte att det blev lite upprepade. Och jag kan bara påpeka att vi är förstummade också, så att kör på. Ja, bra, bra. Tack. Men det går att avbryta om det gör. Jag har ganska många slides, så det är därför jag pratar på. Men att Mikael ska få chans också. Vi tittar på, men det har man ju sett till exempel för lake och bergsimpa då, att de har minskat i provfiskarna, och det är därför de är rödlistade. Inte för att de är jätteovanliga, men varför de minskar vet vi inte riktigt. Men det kan vara klimat. Men kallvatten gynnar de här arterna. Att det är tidiga effekter på klimatet. Klimateffekter. När det gäller klimat så tror vi att största effekterna kan ju vara de här extremväderna vi har, till exempel att småvatten torkar ut, vattendrag där det finns flodpärlsmusslor har vi redan sett 2018 att de torkade ut och man fick rädda en del musslor och några strök med. Alltså människan fick rädda genom att flytta dem till ett ställe där det fanns vatten. Kanske det är mer än att det blir varmare, men både och, vi får se. Vattenväxter har vi 160 arter då, både vi har de här vanliga vatten, näckrosorna, bladvass och bredkaveldun. Och så de är mer okända, kanske rödlistade som sjönajas, bäckfrän är jättemöga. Och här har vi också en del invasiva arter som jag nämnde med sjögull och vattenpest. Och sådana kommer säkert bli mycket tydligt vanligare i takt med att det blir varmare. Inte bara vattenväxt utan även alla invasiva arter. Utan vi har ju vatten. Vi har ju fortfarande en barriär i Sverige att när det är så... Visst ett klimat som gör att många arter som släpps ut, de klarar sig några månader eller ett år och sen stryker de med när det blir vinter. Men i södra Sverige så kommer det bli fler arter som överlever vintern och kan etablera sig när det blir varmare. Och det kommer vara även vattenväxten. Sen har vi där min favoritgrupp då, bottenfauna, som ska få lite extra uppmärksamhet här. Jag har redan sett på snäckor och kvalster. Man ska gå igenom en exposé här, vad vi har i våra vatten och
lite egenhet, hur många de är och så vidare. Och där har vi ju mycket kunskap från de här bottenfaunaundersökningarna som görs. Och där har jag tittat på 5000 provtagningar då, från 80-talet till 10-talet som visar på, det får man ju ett mått, när man gör mest ett mått, semikvantitativt mått på hur många individer det finns per kvadratmeter. Den här vanliga staten, Bayatis Rodani då, om man tar medel antalet individer i alla de här 5000 provtagningarna under 30 år nästan, eller 25 år, så var den alltså 179 individer per kvadratmeter. Det är ju den här då. Den är ju galet vanlig. Det är ju som tall och gran och bladvass då. Det är nästan sånt som alla limnologer borde kunna, kan man tycka. Men det är, så är det inte, de är väldigt små. Man måste hova dem för att se dem. Och kanske måste man även titta i stereolupp för att artbestämma dem. Och sådär, så att det är inte konstigt att de är lite anonyma då. Men de är ju otroligt vanliga och därför är de ju spännande, för de är ju väldigt viktiga då. Det betyder att de är viktiga nedbrytare och viktiga betare. De äter alger och viktig föda för fisk. Dagsländer och de lever inte en dag som vuxna, utan de kan leva några dagar, en vecka, men någon gång kan det säkert att de bara lever en dag också, om de hinner para sig snabbt och sen vara nöjda med det. Växtländer är en annan grupp som finns i sötvatten. Här har vi en som Amphinemura sulci collis, 70 individer per art i 5000 per meter i 5000 provtagningar. Många av de här växtländerna är känsliga för övergödning och låga syrgashalter. Många av dem är lite tåliga mot försurning, även om en del är känsliga. Men framförallt är de, invisar de, finns det mycket växtländer där det ofta syrerika förhållanden. Natsländer är en liten favoritgrupp som jag har jobbat mest med kanske. Där har vi faktiskt ett nationalnyckelprojekt på gång där det fotas jättemycket, men bara vuxna faktiskt, bara vuxna än så länge. Det är Kjell-Arne Johansson på Naturhistoriska som åker runt i Sverige och försöker fota alla Sveriges arter. Så har vi en fotograf som fotograferar de här könsdelar och mundelar som man måste ha för att bestämma dem också. Kommer de resultatet. Vi lägger ut det digitalt först allting, och sen kommer det kanske bli en bok. Vi får se. När det är sådana här arter är lite knepigt. Ska man ha en bok då för larver och en annan bok för vuxna eller sådär, så att det kan bli ganska omfattande. Jag återkommer till ännu knepare grupp när det gäller det här då. Men här är en lite rolig. De sätter igång nu när löven faller och bygger sina hus av löv och äter löv hela vintern, som den här Gryphotelius som tuggar ut de här väldigt fina. Ibland kan de vara helt runda lövbitarna för sina hus. Sen har vi, förutom de som bygger hus, natsländer, så har vi de här som spinner nät i vattnet. Alltså de har fångstnät och de fångar in partiklar och djur som kommer flytande med vattnet. Och ofta finns de i sjöutlopp. Och det beror på att i sjön finns det mycket plankton och djurplankton och kräftdjur och annat. De vill ju helst vara i sjön. De är inte anpassade till att leva i rinnande vatten. Men de följer ju med ut ofrivilligt ut i utloppet av sjön. Och hamnar ofta då i de här. För det kan vara, hela botten kan vara täckt i sjöutlopp av sådana här nät. Det finns många av dem som de kan klara det och föröka sig och ändå leva vidare. Men några, hela tiden så är det en del som ramlar ur sjön och hamnar i ett nät. Och en del kanske virvlar kring det till de hamnar i en ny sjö längre nedströms. Det är det säkert många som gör det också. Husen kan ju se väldigt speciella ut på alla möjliga sätt. Det är ju 230 arter och inte alla olika hus, men många har det. Sen kan man använda det här. De tar ju det vad som finns för att bygga sina hus, de här. Och det har man använt på en del håll. Har man sådana här i ett akvarium och så har man lite grus med guldkorn och så vidare, så bygger de sina hus av det. Och det har man ju gjort smycken av, framförallt i Nordamerika. Och det kan bli ganska tjusigt. Men de tar ju även vad som finns. Ner till höger har vi en plastpåse som jag hittat i en sjö i Småland. Men där har de ju tagit det som finns och byggt sina hus av. Det kan man ju tycka att det är förfärligt. Jag tror inte de här tar skada av det egentligen, utan det är nog mer mikroplaster som tar skada av. Men även här i Fyrisån då, så hovar man nattslända på våren, så är det ett hus på 10 har ju plastdelar i sig här i Uppsala. Det är otroligt mycket. Det skulle man nästan behöva forska om. Det visar hur mycket plast det finns i vattnet. Även om inte djuren tar skada av det, vilket jag kanske inte tror, så de bara bygger sina hus av det. Men det är en indikation på hur mycket plast det finns.
Här är en lite okänd grupp svampdjur och svampdjursländor. Vi har inte koraller och sånt där i våra sötvatten. Som ni har ju några marinbiologer här som är lite mer bortskämda med sånt. Men vi har ju i alla fall svampdjur, svampdjurskolonier då, som filtrerar vattnet. Det är ju en organism då med en kolonibildande djur. Då. Som, och då har de här sländernas larver som lever inne i svampdjuren. Och det är väldigt dåligt. Okänd grupp. När jag började prata till banken så tänkte jag att det här var en grupp som ingen har tittat på. Det kanske finns lite att upptäcka. Så då hittade, vi har bara 4 arter av de här. Och då fanns det några som inte var sedda sedan 40- och 50-talet i Halland. 2 av de här svampljusarterna. Så jag tog lite komputationsutveckling och åkte ner och tittade efter dem här. Och ja, de fanns ju kvar där på några platser där de har hittat dem för 50-talet. Men ingen har varit där sedan dess. Och ingen har sett dem i Sverige sedan dess. Så det finns ju väldigt mycket att upptäcka i Sverige. Och man bara vet vad man ska leta efter. Här har vi en grupp som är kopiöst vanlig och både talrika individer och artrik. Då. Det är kvädermyggor som finns över 500 arter och det är ju nästan alla sötvatten i hela världen. Så finns det ju dem. De är väldigt dominerande, framförallt på djupare bottnar men även grundare. Det kan ju bilda nästan moln. Då av, när jag doktorerade i Kalmar då var det brandkårsutryckning runt vattentornet. För att det var någon som hade ringt att brand där och, i det gamla vattentornet där det är bostäderna. Men det var ju fjädermygg som svärmade då, kommer från Östersjön. Det finns ju även i Östersjön många av de arterna. Så det var ut som rökmoln där ovanför vattentornet. Den här gruppen är ju kanske inte lika populär. Vi hade faktiskt möte om den här i förmiddags. Nationalnyckel och bokprojekt. Det kommer antagligen bli mest digitalt först då. Vi har ju stickmyggor, ungefär 50 arter i Sverige. Och larverna hänger så här upp, de hänger till exempel i vattensamlingar i trädgården. De finns ofta i de här tunnorna man har vid stuprören. Där finns det, hänger de där. Och det är en bra källa för mygg då. Många lägger nät om de här tunnorna för att man ska få mygg i dem. Här har vi ett problem om man ska göra en nationalnyckel. Då ska man göra en nyckel för hannar och en nyckel för honor. För de är ganska olika och behöver olika bestämningar. Internationellt finns det nycklar för det. Sen behöver man en nyckel för puppor och för många som letar efter mygg. Då, till exempel sådana som söker få koll på myggor för, som ska bekämpa myggor. De letar ju. Det är ofta de som är bäst på mygg, stickmyggor. De letar efter puppor också och artbestämmer dem. Så det finns internationella nycklar för puppor. Det finns nycklar för larver också. Så att det är 4 nycklar. Och det blir ett sånt projekt blir ganska stort då när man ska ta hänsyn till allt det. Men i första skedet så är det bara honor. Det är de som man framförallt ser och det är de som besöker människor. Men några är ju, har nischade till fåglar och groddjur. Några av de här 50 då, som bara går på de här grupperna. Medan många är generalister. Knott är inte heller så populärt. Det kan ju också vara väldigt bottentäckande i rinnande vatten. Det finns bara i rinnande vatten. Vissa vattendrag är framförallt uppe i Norrland och, men även i södra Sverige kan de vara lite besvärliga för, på sommartid då. Men filtrera vatten till de här plymerna som ni ser högst upp här. De kan se ännu finare ut när man ser dem levande. Och filtrera vattnet på partiklar. Så de bidrar då till det här då, även om de är lite otrevliga när de kommer upp och flyger och ska ha blod. Skalbaggar har vi, jag tror det är över 300 skalbaggar i Sverige. Det här är ett par små arter, bäckbaggar. Det är sådana här, det här som är listat som var väldigt vanliga, 40 individer, 60 individer per kvadratmeter. Skalbaggar har ju, till skillnad från sländor då, som lämnar vattnet när de blir vuxna, för skalbaggarna finns ju ofta kvar i vattnet hela livet, både som larver och vuxna. Och många av dem kan flyga till ett nytt vattendrag när det är dåligt i det egna. Och när de flyger från ena vattendraget till det andra så landar de ofta på biltak. Kanske ni vet om att de tror att det är en vattenyta, det blänker. Jag hittade faktiskt en väldigt ovanlig vattenskalbagge på min parkering här i centrala Uppsala. Ja, den var överkörd, men jag kunde ändå se vad det var. Den har säkert landat på biltak. Trollsländer är en vacker och trevlig grupp. För 60 arter de ökar. Det är en sån art som gynnas av klimatförändringar och värmeälskande. Man kan ju se att nordgränsen, en hel del arter flyttas norrut i Sverige. Vi har haft dålig koll på de här kan man säga. Förvånansvärt dålig koll. Men nu har vi fått, under 2000-talet har vi fått en baslinje för var de finns. Så vi kan se i framtiden om de får flytta sig norrut. Det kommer de säkert göra.
Och vi har ju två huvudgrupper här. Vi har egentliga trollsländer, de som har lite breda larver och ser ut som helikoptrar som vuxna. Och sen har vi flixländer då, de är lite mer långsmala, spänsliga. Bara, de är rovdjur som både som larver och vuxna. Och de har ju, man kan tänka sig dagsländerna då, först lever de ett år eller två kanske i vattnet och jagas av trollsländerlarver. Och sen så flyger de upp och jakten fortsätter då i luften. Samma trollsländer jagar dem där. Och det är ju, dagsländerna kanske inte är, trollsländer är nog inte deras favorit artgrupp kan man tänka. Halvingar är en spännande grupp. Det är de som, är en av de få som kan bitas och stickas, framförallt stickas då. Och orsakar smärta som ett getingstick nästan. Det är ju framförallt vattenbin och ryggsimmare. Men vattenskorpionerna som vi ser till vänster här, eller klodyvlar, de ser ju ruskiga ut och de kan bitas och nypas i alla fall, men de är inte giftiga på det sättet. Skräddare har vi också. Och halvingar skiljer man ju ut från skalbaggar på att de har alltid en sugsnabel under till. Det är inte så lätt att se när man ser dem bara vid badbryggan, men tittar man på dem i ett förstoringsglas eller en ficklupp så kan man se att de har de här sugsnabeln, och det är det som skiljer den här gruppen. Skräddare har vi 10 arter i Sverige. Där kom en ny digital nyckel för något år sedan som finns på databankens sida då, där alla skräddararter kan nycklas fram och det finns foton på dem. Iglarna, där hade vi, jag vet inte om alla kanske inte kommer vara med från början på mötet, men vi pratade iglar i 5 minuter, riktigt trevligt här innan. Vi har ju en kampanj om blodiglar för att försöka få allmänheten att rapportera dem. För de är väldigt, vi vet en del kärnområden, Upplandskusten, Skåne, Öland, Gotland, där vi vet att de är vanliga. Men sen kan de finnas lite här och där i landet. Till exempel så skickade vi ut Länsstyrelsen i Värmland. I Värmland har inte funnits några kända lokaler verifierade av blodigel sedan 1800-talet. Men där finns det en skrift att de hittades där 1890 i den och den gölen. Länsstyrelsen var väl ganska tveksam. De åkte ut och besökte. Den första stället de kom till så kom den blodigel simmande där faktiskt. Det var nu i augusti. Troligt intressant att de hankat sig kvar där i 120 år. Eller 130 år. Och särskilt att någon inte upptäckte dem också. Det är också lite märkligt eftersom de söker sig till människor, blodiglar. Alltså de vill ju komma, de kommer ju, sätter man ner foten i vatten så finns det blodiglar, så kommer de efter en stund. Sen har vi även andra iglar då som inte suger blod. Hästigen till exempel, den äter ju småkryp. En annan, förutom fjädermyggor då, så har vi ju maskar också som är väldigt vanliga i alla vatten i hela världen. Så stort sett inte riktigt, men i en del regioner så är inte maskar så vanliga. Det är inte bara dagmaskar i alla fall. Och där finns ju faktiskt de flesta av de här finns ju i sötvatten jämfört med jordar. Men jordar är sötvatten, sediment är ju faktiskt jordar det också, fast de är blöta, väldigt blöta. Men det är organiska sediment. Den här är en annan favorit som jag har då i sötvattenskråsugga. Går man till en grundvattensamling var som helst i Sverige, Norge, Finland, Tyskland, Belgien, Storbritannien och så bara stoppa ner handen. Ta upp lite sediment eller någon vattenväxt så sitter den sötvattenskråsugga Salix aquaticus där. Det är otroligt kopiöst vanliga och de är ju nedbrytare, så de måste ju vara väldigt viktiga då för att bryta ner det som ramlar i vattnet på hösten. Vattenväxter och löv och så vidare. Och även viktig föda för fisk. Och de är rätt tuffa också, kan leva i pH under 4, de kan leva i Östersjön, övergödda vatten. Klarar sig överallt. Och de finns ju i vattnet hela tiden, till skillnad från sländorna då som flyger iväg. Mälkräftor, annan grupp, det är de som är lite anledning till att lax, framförallt i sötvatten, att laxfiskar har rött kött. De blir röda när man lägger dem i sprit eller när de dör. Och förutom då de här vanliga som vi har i Sverige, Gammarus, Pulex och Lacustris och några till, så finns det en del i den här familjen som är väldigt aggressiva, invasiva arter på kontinenten, har kommit till Europa till Centraleuropa från Ponto-Kaspiska området, med området mellan Svarta havet och Kaspiska havet, till med kanaler. De har byggt kanaler som länkar samman vattendragen och de har kommit under de sista 50 åren. Många av dem kan vara väldigt aggressiva och de bildar monokulturer i vattendragsbottnar och tränger undan alla andra arter genom att äta upp dem helt enkelt. Väldigt aggressiva. De vill inte ha till Sverige.
De kan komma, och då kommer de till Sverige så är det störst sannolikhet att de dyker upp i Mälaren, att komma med de båtar. Musslor, där har vi en grupp som Stefan Lundberg här tycker mycket om, och även jag. Men Stefan är ju mer musselman kanske än vad jag är. Det är en grupp som jag har ganska stort intresse för den faktiskt. Det är många som snöar in på musslor. Det är ju en intressant grupp. Många av dem här, till exempel flodpärlmusslan, som kan leva i 300 år. Jag tror det är 290 vi har säkert. Stefan, vet inte om du ja, jag tror det är det som vi har säkert. Men det kan ju säkert finnas äldre, för man tittar ju bara på dem. Man tar ju inte upp musslor, levande musslor som ser så gamla ut, utan man hittar ju skal då från döda musslor. Det kan säkert finnas ännu äldre. De filtrerar ju partiklar. Och de här stora musslorna... ju, jag ska bara sticka in där. Det är ju en flodpärlmussla, ett skal av en flodpärlmussla uppifrån Pärlälvsområdet i Norrbotten, som är det äldsta skal eller djur vi känner till så att säga i den här gruppen. 280 år plus minus 15 år brukar vi säga ligger på. Ulf, jag tänkte på fråga dig hur mycket du har kvar så att vi kan släppa in lite frågor. Det är ganska snabbt, det är klart. Perfekt. Och sen har vi småmusslor då, ätt- och klosmusslor som är de flesta faktiskt. Där har vi ungefär 25 arter. De är väldigt svåra att bestämma. Det är Ted från Porsvis som kan göra artbestämma dem i Sverige. Så det är en utmaning, men de finns ju nästan överallt. Virvelmaskar, de kryper omkring, de är lite som iglar för att de glider med fram. Iglar går ju som här mätalarver när de rör sig eller simmar, de här glider ju fram. Och de är, tittar man på dem levande i en stereolup så kan man nästan få ögonkontakt med dem. Det är lite det, jag tror det är en optisk synvilla, men det ser faktiskt ut som att de tittar på dem väldigt mycket, typ, hur det fungerar. Jag tror de bara ser ljus och mörker, men ja. Den är lite artbestämning. Jag har ju nämnt att det finns en massa, det finns flera digitala nycklar som har kommit på senare år. Sen har vi även bestämningslitteratur. Sen har de här populära böckerna med vad jag finner i sjö och liknande. Och sen kan man även artbestämma om såna, lite grann numera med såna här bildigenkänning, Google Lens och norska artsorakel. Nu kanske man inte kommer till hela vägen till art, för många, man kan komma till grupp i alla fall. Lite mer läsning. Sen har jag lite tips för undervisning och sådär. Vi skulle prata om det på sista kvarten, tror jag. Vi kan vänta till det till dess. Jag tror det kan, har vi några frågor här nu? Det har gått på ganska fort här. Vi har fått in några frågor. Jaha, så att jag ska se om jag kan få upp dem. Från Ida. För du nämnde rödlister. Vilket är det andra däggdjuret som är rödlistade utöver utter? Är det... Nu vet jag inte. Nu ska vi se här vilket det var. Det är det vatten. Det är någon fladdermus som är knuten till vatten. Det är lite tveksamt om den är... Jag skulle nog tagit bort den. Jag tycker inte den är limnisk, även vattenfladdermus. Okay. Om det nu är den. Jag tror det är det. På rakan. Mm. Jag anser inte att den är limnisk, men den är knuten till vatten. Då. Den är ju vid vatten. En annan fråga från Ida är... Det är intressant varför... Det är intressant med den stora skillnaden mellan marina och söta vatten i andel hotade arter. Så det marina hade fler hotade arter än sötvatten. Och varför är det så, tror du? Ja, det pågår ju väldigt mycket. Alltså den här bottentrålningen vi har i marina miljöer är ju väldigt skadlig. Vi har inget liknande i sötvatten, även om man kan, kanske vattenkraftutbyggnad är ju lite på samma storskaliga påverkan. Vi har ju, så det är väldigt svårt att... Om man har en art av problem i marina miljöer så är det väldigt svårt att göra så mycket åt den, tyvärr, för att det är så stora system. I ett vattendrag eller en sjö kan man restaurera och man kan hjälpa arterna på ett annat sätt. Sen har vi ju grumling, övergödning också, som syrefria bottnar. Och sen att det är ett enda system då, som, eller det kan ju vara flera som röstar på det västra havet. Då, men ja, det är svårare att göra åtgärder i marina miljöer och de mår sämre helt enkelt. Och man ser ju mindre vad som händer i marina miljöer, så mycket händer på ganska djupa bottnar. Alma har ställt frågan, vad är skillnaden mellan fredad och fridlyst? Exempel mal och flodpärlmussla. Fridlyst är artskyddsförordningen och fredad är fiskerilagstiftningen då. Det är exempel flodpärlmussla och ål då. Så att egentligen är det ganska flodpärlmussla har ungefär samma skydd som en fridlyst art. Det är bara det att den tillhör fiskerilagstiftningen.
Ida igen har frågat, finns det fynd av svartmunnade smörbult i sötvatten? Nej, inte än, men vi väntar på det. Jag tror Stefan har varit involverad lite grann. Man väntar på det i Mälaren. Man har till och med börjat kartlägga en del ställen för att se hur det ser ut nu på bottnarna där. Verkligen noggrant kartlägga för att se hur det ser ut. För att man väntar, den får vänta. Den finns ju i Stockholms skärgård, så det är ju nog bara en tidsfråga innan den kommer in i Mälaren, tyvärr. Jag har en fråga där. Jag la in en länk. Ja, precis. Ja, jag såg det, Mikael. Ja. Den har alltså rapporterats under flera år i Göteborgs hamn. Är det saltvattensdelen som den då lever i? Jag har för mig att den har gått upp i kanalerna också. Okej. Okay. Den har säkerligen inga problem att gå in i ren sötvattensmiljö. Nej. Vi har ju fynd ända upp i vattendrag i Schweiz, alltså observera. Alltså, långt upp i rens flodsystem utav svartmunna smörbult, och de trivs alldeles utmärkt där uppe och massförökar sig i de här delarna utav Schweiz i deras vattendrag där. Tack. Är det någon annan som har någon fråga till Ulf? Nu ser ni startbilden här för Virtue-projektet så som det ser ut idag på webben. Ni ser bilden, hoppas jag. Jag hör inte. Det gör vi. Vi ser den. Det är bra. Då kan jag köra vidare. Projektet har de senaste 3 åren haft EU-stöd för något som heter Erasmus Plus. Och då har vi kunnat utvidga det till att bli flerspråkigt. Så att förutom att det finns på svenska finns det på engelska, katalanska, spanska och tyska. Och man vill undersöka och fundera på vad kan saker och ting heta på olika språk. Men det här projektets utvidgning har haft en marin inriktning. Vi kommer nu att söka nytt stöd och eventuellt ska vi då kunna få resurser för att utvidga det även inom det limniska området. Men vi fick lite stöd för några år sedan för att också komma igång med sötvattensmiljöer så att man också då kan rapportera in. Och om jag då visar lite grann en introduktion till vad det hela handlar om. Det är alltså att möjliggöra ett kontext- och projektbaserat lärande, öka nyfikenhet, skapa kreativitet i klassrummet, introducera ekologisk fältdesign, icke minst också vetenskapliga metoder. Ni vet, skolans verksamhet ska bygga på vetenskaplig grund, ett vetenskapligt förhållningssätt och andra tjusiga ord. Och hur gör man det? Och det här är Virtue, kan vara en tillämpning av det, och det ska jag berätta om lite grann under de närmaste minuterna. Men det ska också främja lärarsamarbete mellan olika ämnen. Det handlar alltså inte bara om biologi utan också till exempel om bild, om språk, vad heter det på engelska till exempel, eller tyska och så. Om man vill kommunicera med andra så är i och för sig engelska kommunikationsspråket. Men arbetsgången, det är att man sätter ut skivor i akvatiska ekosystem och så analyserar man påväxtorganismer med hjälp av ett webbaserat pedagogiskt stöd. Och sen kan man dela med sig av sina resultat till andra elever och lärare och vem som helst, för det är publikt det man delar med sig av. Men man måste registrera sig för att kunna lägga in sina observationer, bilder, vad man har hittat för någonting, hur mycket och så vidare. Så då kan man då till exempel fundera på hur ser det ut, det hela. Nu ska vi se om jag kan ta en bild här. Ser ni den här bilden? Ja, det gör ni. Vi ser bilden. Bra. Där ser ni ett tomt Virtue-rack. Vi kallar det för rack. Ser alla bilden? För jag ser inte bilden. Nej, inte jag heller. Ser inte bilden? Ja, bild, vilken bild? Jag ser Virtue. Om Virtue ser jag. Då tar vi och gör om det, ska vi se. Nu så? Ja. Ja. Funkar bra. Och jag ska se, jag tror jag ska ta den här bilden istället. Lite bättre. Det består av, från början när projektet startades på 90-talet, så tog man blanka siffror innan man hade klistrat på etiketter och lagt på metallfilm och så vidare, pressat den. Då fick vi de här gratis av industrin. Nu så vet ju knappast en ung människa vad en CD-skiva är för någonting.
Så och de hade också den nackdelen att de inte tålde vintrar och kraftiga vågrörelser, och vi behöver inte mera plast i havet, så vi har bytt ut de ursprungliga CD-skivorna till skivor som görs av ett kraftigt plastmaterial som går att återanvända. Sen kan man alltid diskutera hur rent man kan få de här egentligen. Men det är meningen att de ska kunna återanvändas alltihopa, utom snöret som håller ihop det. Så är det distanser emellan så att man får ett mellanrum. Och skivorna sitter två och två, så man har en under- och en översida för att kunna få se skillnaden. Efter ett tag blir de ju åtminstone i marin miljö ganska påväxta. Och då får man ett betydligt mörkare undersida. Och där är det ju inte heller samma problem med sediment som då trillar över. Och kan försvåra för filtrerare till exempel. Men algerna trivs på ovansidan etc. Det kan man ju börja med att ställa den frågan, förutom när eleverna ska titta på det här sen i mikroskop eller lupp eller vad man nu har i sitt labb eller klassrum. Eller kanske nere vid bryggan. Förutom vad det är som växer där, så kan man också ställa frågan, hur kom de dit? Och hur sitter de fast? Och varför växte det så många vid den där bryggan utav den ena eller andra arten? Medan lite längre bort så var det inte alls så. Och vad är det då för miljöskillnader? Och man kan också se det hela över tid förstås. Så här såg det inte ut då, men i september så var det väldigt mycket. Man kan låta dem sitta kvar över ett år, så man har ett och ett halvt år. Men vi rekommenderar utsättning i alla fall i våra delar av världen i april. Och så tar man upp dem någon gång i september, oktober, när det kan tänkas passa. Nu ska vi se. Så här finns det då lite grann FAQ. Så här, vem är det som ansvarar för Virtue? Jo, det har då varit institutionen för biologi och miljövetenskap där jag själv är anställd fortfarande. Jobbar med det här EU-projektet. Vi har också hittills samarbetat med Sjöfartsmuseet Akvariet, men de är ju lite grann lockdown nu, inte för att det är corona utan för att de bygger om alltihopa. En jättesatsning i Göteborg, och det är där vi har haft mycket av den publika verksamheten. Och då är frågan, kostar det någonting? Ja, det finns ju inga gratisluncher, men för skolorna i Sverige så är det gratis. Det vill säga, de här byggsatserna som vi då skickar ut till skolorna, de kan man beställa, och det kostar alltså inte skolorna någonting. Och de kan ju då användas alltid från förskolan. Vi har haft jättekul med förskoleklasser, men det kan också till exempel vara lite mer avancerade grejer som gymnasiearbete sista året i gymnasiet. Det är ett tiotal elever som har gjort specialarbeten på det viset. Och lite grann om när man kan sätta ut de här. Det är en del lärare lite optimistiskt säger. De vill beställa sina skivor och byggsatser i november. Och så hoppas då så blir de jättebesvikna att det inte växte någonting på dem när de tog upp dem i februari. Då får man lite förklara det gärna kanske. Hur det hänger ihop det hela. Så långt om det. Och hur ser en sån här rack ut då? Här har vi en ritning, och nu kör jag bara kort en liten bit här så ni ser vad det är för grejer. Jag vet inte om ni kan höra någonting, men det behöver ni inte göra. Så tar jag och ökar hastigheten lite grann så går det fortare. Jag ser att ni hör. Det är bara för att ni ska känna sig jäktare och fortare. Där ser ni de här plaströren. Det är sådana som man drar elledningar i väggar och tak och sånt där. Men de är ju redan förberedda så att man behöver inte sova och borra eller någonting sånt där. Och så är det då ett snöre, men det har en tendens att det mår inte så bra efter ett år. Det ligger och skaver mot kanten på bryggor och sånt där. Det bör man byta ut när man ska återanvända det. Och så en liten plastbricka att fästa på skylten.
eller fästa på repet så att folk förstår att man inte tjuvfiskar hummer eller ja, det kanske inte är aktuellt i sjöar, men ändå räftor då. Eller något sånt. Så att man lite telefonnummer kontaktar, men det följer med så att man skriver då en blygdpenna skriver man på vad det är. Så det var det. Och så tar vi och ska vi se. Och tog den där vägen. Där, så. Nu stängde vi av den. Om man betalar pengar så slipper man reklamen. Men det, så kan man följer med en liten skrift som man kan beställa gratis förstås. Vad är det som växer på skivan? Ett 15-sidigt häfte med bygginstruktioner och förklara grunderna för det och så vidare. Vi har den här skylten och vi har försökt att jobba lite grann med en QR-kod så att den som då vill gå in och titta på sidan kan då ta fram sin mobil och se, komma direkt till hemsidan. Så hur kan det se ut under vattnet? Nu har ni fattat att jag är marinbiolog så att det är ingen bild som jag har då eller film från en sötvattensmiljö. Och nackdelen är jämfört då naturligtvis med marinmiljö och ju längre norrut man kommer så är djuren större. Det är lite småttigare oftast på skivor som sitter i sötvattensmiljöer och så. Jag har suttit ute ungefär ett år, den här skivan. Den här skivan. Jag har en GoPro-kamera på gång som jag skickar ner. Det är inte för att jag tycker illa om att skicka ut, men jag skrämmer vettigt med havskuppkameror och fiskar om jag håller på att plaska runt den nu. Ja. Då kan det se ut till exempel. Och Torekov, det är ju södra Skåne och hade ju varit längre norrut så hade det varit mera havsanemoner och sjöpungar och sånt där. Här finns en massa filmer och sånt där som man kan titta på, bilder och mikroskopbilder och sånt där om man vill få en liten bild av det. En gång i tiden så satt det skivor på Ostindiefararen också när den åkte runt då 2005-2007. Och så plockar man av de här skivorna allt eftersom de kom till olika hamnar och så visas den här upp då. Det var väldigt populärt under de här seglingarna i Shanghai så var visst kön flera hundra meter lång när folk ville titta på det här då i ett tält som var uppställt nere på hamnplanen. Det finns också fortbildningskurser för lärare och vi lanserar nu i vår en distanskurs på engelska som vi körde, utvecklade inom ramen för projektet. Så att man kan få lite poäng också för den. En 7,5 poängskurs som är öppen för alla europeer. De som inte är europeer, de får betala, tyvärr. Det är ju nya idéer. För närvarande så är det deltagare mer eller mindre aktiva från 29 länder i världen. Allt ifrån Sverige och Norge och Danmark till Seychellerna och Hongkong och allt vad det är. Det är kul. Det finns lite grann om läroplansrelevans och ämnet bild, ämnet biologi och så vidare. Så man kan läsa på om man vill övertyga studierektorn eller någon annan om att det här är jättekäckt och stoppa in i skolans verksamhet. Man börjar inte från noll. Det här projektet, några känner till den här boken. Jag vill gärna göra lite reklam för den. Inte bara för att jag själv är medförfattare utan jag skulle tycka det var väldigt roligt om vi kunde få ge ut den i en ny upplaga. Den får ju då rimligtvis bli digital för att det verkar inte gå att få några förlag och satsa på den. Tidigare så var min egen institution, Miljövetenskap, stod som utgivare för de första tre upplagorna. Men nu har vi den mer eller mindre färdig men vi vet inte hur vi ska kunna distribuera den. Så att alla uppslag och idéer om hur man skulle kunna få lite finansiering för det så att den kan komma att användas. Men den finns som pdf på nätet. Man söker på mäta vatten så hittar ni den och kan ni ladda ner den. Det kostar ingenting. Men den är ju från 2003 så den har ju blivit föråldrad i många avseenden. Tyvärr.
En annan grej som vi använder oss av, det är smådjur i sjö och å. Som min för detta kollega Jan-Erik Svensson, som flera av er vet vem det är. Han anlitade vi för att bearbeta den tidigare upplagan från 2000-talets början. Gå över med faktatexter och artbeteckningar och svenska namn och sånt där. Så vi har fått låna bilder ur den här boken från Gyldendal förlaget i Danmark, som ingår då i den här resursen. Virtual-resursen för, vi kan titta på här till exempel då. Här har vi då saltvattensarter, men det är ni inte alls intresserade av, så vi tittar på sötvattensarter. Och här finns det då beskrivningar av mycket av det som Ulf pratade om. Men vi har ju inte med så mycket bilder ännu, men det skulle vara jättekul om vi kunde kanske få disponera bilder som Artdatabanken har. Om man då tittar till exempel då på mossdjur, sådana finns inte bara i marin miljö, utan de finns också, så det är bilder från boken då, hur de kan ta sig ut. Eller rundmaskar, hade vi inte så många musslor, det är ju lite kul. Vi hade några teckningar på musslor, men det finns ju jättemånga fina bilder också. De här teckningarna som är svartvita, de är från den här boken Mäta vatten. Och iglar till exempel, det var ju jätteläckra bilder på i färg, så det skulle vara kul att få med. Men det finns med, det är ju framförallt beskrivningarna då som kan vara av intresse. Och här finns då kommentarer. Kan man räkna med att hitta dem på de här Virtue-skivorna? Och det har då Jan-Erik då kommenterat på det här viset med fetstil här. Men så vet jag att jag har hört då utav Katrin att ni skulle gärna vilja veta om hur ska man registrera sina fynd, annat än att man fyller i grej på papper och sätter i en perm och sen får ingen annan någon glädje av det. Och jag tänkte då att jag skulle visa lite grann hur man gör detta. Jag ska bara först, så jag inte glömmer bort det. Ni kan alltså gå in och titta på vad andra har gjort, till exempel en karta med kompletta rapporter. Och då får man upp en sån här kända Google Map-kartan. Och så kan man då zooma in då på Sverige och så hittar man att här till exempel då det här nya forskningsstationen i Bolmen, det har varit flera gånger, där har man då kommit igång och här finns det då rapporter ifrån, jag tror det var SLU, högskolan i Halmstad har varit där till exempel, de har hittat då de här sakerna och så är det de här antalet, fast jag undrar, har de verkligen kommit fram till 1354 hydrosor, men de var i alla fall helt säkra på det. Så att det här är då ett sätt att dela med sig till andra, och så man behöver alltså inte vara inloggad för att se vad andra har hittat för någonting. Man kan också söka på artgrupper till exempel. Nu dyker det en blandning av marina arter och limniska arter upp, det som jag som användare är registrerad både för limniska arter och marina arter, och då är man bara för sötvatten, då ser man inte de andra. Men man kan då sortera på en art till exempel, vad ska vi ta? Kommer inte ihåg om man kan söka så här. Det kunde fjädermyggor till exempel då, högskolan i Halmstad, så fick vi upp de här igen. Men man kan också söka som vi såg då på datum till exempel, eller rapporter, och söka på om man vet att vad hette det, jag kommer ihåg vad rapporten heter men jag kommer inte ihåg något annat och så vidare. Så det kan man använda sig av. Här har ni de här rapportsystemen och ser att det är ganska många som är inlagda under årens lopp. Men så ville vi komma igång då. Hur skapar man en Virtue-rapport? Och då väljer man ett namn. Oj, här ska stå på svenska. Oj, ska jag klaga. Men alltså det ska vara ett namn som är beskrivande. Jag har tyvärr, även universitetsstudenter har en benägenhet att säga min rapport eller min undersökning, och det
jättekul när man har 30 stycken studenter och allihopa kallar det för något sånt, utan det ska vara en beskrivande så att man kan skilja det i alla fall för sin egen del. Och man kan knyta det till ett projekt om man vill, som man kan skapa i förväg, till exempel Torekovs småbåtshamn, eller så skapar man det senare. Det är för att om man till exempel kanske har flera stycken olika platser som man jobbar med, så kan det ju vara så att man har flera rack ute, och man vill kalla det då för rack 1 och 2 och 3 och 4, och så kan man kalla det då för till exempel Torekovs småbåtshamn eller någonting annat. Och då ligger det samlat där, för både min egen del och för andras del. Datum, det är dagens datum i defaultläge, annars så fyller man i när man har satt ut det här racket då från en brygga. Jag glömde att säga det, jag rekommenderar att man har en flytbrygga och inte en fast brygga, för att vattenståndet kan variera även om man inte har dammar och sånt. Och för att inte tala om på i havet. För då får man samma avstånd från ytan till den översta skivan, som vi rekommenderar att man placerar 50 cm under vattenytan. Det är ofta där man då bör ta ytvattenprov. Våtvikten kan man fylla i. En sån här skiva väger 42 gram och så lägger man den på en våg i klassrummet eller i labbet, och så subtraherar man det och så registrerar man den avrundna våtvikten. Salthalt kan ju vara intressant, åtminstone i havsmiljö. Djupet är då i centimeter, kan man ange den. Temperatur, när man satt ute. Platsen, då kan man välja någon befintlig plats. Bryggan Tiraholm är föreslagen när man skrev Tira. Men man kan då välja någonting eget. Och då använder man plustecknet. Och då kan man då zooma in och säga att här till exempel, där satte jag in den då. Stämde det? Ja, det säger vi då. Och så kallar man den för någonting. Min plats är ju väldigt dumt namn då. Men bara för enkelhets skull. Latitud och longitud ser man automatiskt om man vill notera det. Om fyller man i, om det nu är Falkenbergs kommun till exempel, Sverige. Det finns ju flera länder att välja på. Jag sa att det var 29 deltagande länder i sammanhanget. Då rensar jag det här, för det här ska inte jag registrera. Sen så kan man ju då, har man ju då artfynd. Man kan då välja en artgrupp, och då har vi gjort det enkelt för oss. Ni såg då, vi har ett 30-tal limniska artgrupper. Istället för att vi går in på arter, för att det visar sig att då får lärarna panik och tänker, det som ska jag resten av mitt liv stå för att ha definierat det som den ena eller den andra arten, och så är det inte det. Man kan för övrigt gå in och radera sina fynd eller observationer om man inser att någon kollega ringer skrockande och säger, hörru du. Men det är också så att elever kan ju själva registrera sig som användare, och Så man kan fylla i då om man är säker eller osäker. Musselkräftor till exempel. Ja, kanske ganska säker i alla fall. Hur många var det? 3 stycken. Man kan också välja täckningsgrad. Ibland kan det vara så mycket som man bara inte orkar. Det går inte att räkna. Men man kan också välja en enstaka art. Men då är man hänvisad då till att man faktiskt vet vad den heter. Det bästa är om man kan fylla i det vetenskapliga namnet. Alternativet är ju att man kompletterar med svenskt namn, som ju kan vara flera stycken olika, som vi pratade om förut. Man laddar upp bilder som man då har tagit. Eleverna är fantastiskt duktiga på att ta bilder i mikroskop och stereoluppar. Eller med sina mobilkameror, och det är ju kul om man kan få med det. Vi brukar säga när man jättebra man kan få en bild på hela den här skivan när den ligger i en skål. Tips förresten, man kan klippa av botten på syltburkar som har en lagom en storlek som rymmer en CD-skiva. Annars kan man ta i princip vad som helst då, men glas är inte så käckt och det kostar pengar. Men man laddar upp bilder då. Och man skriver en kommentar.
Man kan ladda upp fler bilder här. Och här är en utvald bild som då bör vara en hel skiva. Så att någon kan få en intryck av hur såg hela communityn ut då. Och ytterligare kommentarer till rapporten. Det var en snabb genomgång vad man kan göra när man lägger till rapporter och skapar sådana. Är det några frågor så kan jag ta dem direkt på det här. Ja, men det var ju alldeles utmärkt. Jag tänkte, det kanske är intressant att veta hur man kan använda de här just i sötvattensmiljö. Då. Så ska vi släppa in, om du slutar och dela där så kan vi kanske släppa in gänget och kan vi diskutera lite grann hur ni skulle kunna använda det här i era verksamheter. Är det någon som har något? För det är ju häftigt att kunna sänka ner där och se liksom, ett år senare kunna se vad som finns utanför era verksamheter. Mm. Jag kan bara berätta att jag gjorde en liten uppsättning av detta för många år sedan med en klass. Och då jämförde vi vad vi hittade i Helgeå, precis utanför Naturum, och sen så i Östersjön då, strax norr om Kristianstad. Vi har inte så lätt att hitta bryggor och så, det är ju mycket långgrunda sandiga stränder och sådär, men i alla fall. Och det var jättespännande att jämföra då vad man hittar i marinmiljö och i sötvatten, limnisk. Limniska här utanför den naturen, vi hittade inte så jättemycket, men det var häftiga klockdjur som vi hittade, som sådana ciliater tror jag det är, om jag inte säger fel. Så det var jätteroligt, vi körde upp på en stor skärm och kunde se när de fångar, ja, vad de nu fångar för någonting. Det är väl växtplankton kan jag gissa. Vad man kan göra om man inte har någon brygga, det är dyrt att göra en flytbrygga bara för det här. Ja. Man kan ju ta en boj och en kätting eller någonting och så hänger man den från bojen. Det är ju smart. Det finns ju en viss risk att racket lindar sig runt förankringslinan, men det behövs en bra viktig botten på den som hänger rakt ner. Brukar inte svänga så mycket. Och man bör ju undvika allt för exponerade miljöer och så vidare. Vi har en massa tips och sånt om detta. Men jag vet att det var väl någon av dina kollegor, tror jag, som gick den här kursen då och skrev om det som ett projektarbete, hur man kunde jobba i Kristianstad vattenrike. Så jag har lovat mig själv att nu när jag bor här nere i Skåne numera så är det väl fasen om inte jag ska kunna larva en bit bort. Så att jag kommer att hemsöka er ändra dagen. Ja, du är varmt välkommen. Absolut. Jätteroligt. Kan man koppla samman de här? Är det någon mer som har funderingar på just de här vertiplattorna i er verksamhet? Karin? Vi har något som heter en vattenvetarklubb för skolelever först på helgerna där man då anmäler sig till olika aktiviteter. Vi har ju tänkt det här med liksom att man skulle följa någonting. Och Malmö museer ligger ju vid kanalen då inne i Malmö. Kan man tänka sig att det skulle fungera att ha virtualplattor i kanalen? Absolut. Jag har ju varit hos er flera gånger. Samtidigt som jag har hälsat på min namne. Okej. Okay. I det fantastiska pedagogiska centret i Göteborgsbadet. Just det. Det är ju ett fantastiskt liv i kanalerna. Så att det kommer inte att saknas påväxt där. Mm. Det är påväxt som man nästan skulle kunna testa som elever har gjort i marina miljöer. De målar skivorna med olika typer av bottenfärger. Det var två gymnasieelever som gjorde ett projekt där. Eller gymnasiearbete heter det numera. De hade hört om någon att man kunde ha cayennepeppar i ogiftig färg. Den skulle kunna vara lika bra som alla de här hiskliga kopparbaserade färgerna och så. Och det gick faktiskt riktigt bra, så det är en liten kul studie de har gjort på det. Så att man kan pröva och se om skivorna är repade och lite slitna och så, en matt yta eller om de är högblanka, har det någon betydelse? Man målar dem med någon blank färg, och ja, man kan testa. Så att man ofta behöver man inte pusha eleverna, de är väldigt initiativrika. Det låter som att vi kanske kan kontakta dig för mer tips. Absolut. Och Mikael Palmqvist och hans gäng har ju jobbat med
förtjupbrytet till och från i över 10 år. Så att där finns mycket erfarenhet också. Ja, så att det uppmuntrar jag verkligen till. Ja. Det är ju en ganska billig metod, den är väldigt påtaglig. Mm. Och sen kan man då bygga ut den hur mycket man vill. Om man vill bli blöt om fötterna eller vara torrskodd och så vidare. Ja, kul. Yes, perfekt. Tack. Får jag ställa en fråga? Ola kom in lite sent. Ja, hej Ola. Mikael, har ni gjort det här någon gång istället för att göra det med plastskiva med någon form av tunna träskiva? Ja, det har jag gjort. Och jag var en kollega, visserligen ytterligare en marin kollega, men det är ju min bakgrund. Så de sa, nej, det går inte med träskiva. Jag sa, jag vill pröva med ek. Jag hade nämligen fått tag i ett lager med ekskivor väldigt billigt. Och nu vill jag testa det. För att det finns ju en anledning till att en roddbåt kallas för eka. Va? De gjordes ut av ek förut när man hade tillgång till sånt. Det är alldeles för mycket syror, garvsyror och sånt där. Så det kommer de inte gilla. Jäklar vad det växte på dem. Så att det är en jättekul grej att testa olika material. Vi har haft på industriprogrammet på gymnasiet. Där de testat olika material som de använder i konstruktion. Och ser, kan det här materialet användas i vattenmiljöer och vad händer då? Det är ett stort problem med bryggor och grejer. Att de då blir, det blir inte bara påväxt, de kan bli angripna och så vidare. Och så att de har testat med olika typer av metaller. Och sådana metaller som har epoxylack på sig. Sådana som är skadade, som är rena. Olika typer av trä. Som man då, och då kan man ju välja den typ av trä som förekommer i vattenmiljöer. Till exempel furu. Precis, vi gjorde det med vad heter det, bok, och vi gjorde det med även med al. Mm. Och det var faktiskt ungdomarnas egna, de tyckte det här, man påtalade att man inte ska ha plast i vattnet och genom ett tredje. De tyckte att varför lägger ni ner CD-skivor? Det här var 10 år sedan, då visste de vad CD-skivor var. Ja. I en å som heter Ljungbjörn. Och då sa jag, men har ni några egna förslag? Och då var träslöjdsläraren med, jag kan göra små tunna i av de här. Ja. Då jämförde de där. Så det var lite olika, ungefär det du sa innan själv. Mm. Ola, du kom in lite sent. Kommer du från, jobbar du med Renaten i Kalmar eller? Ja, ja. Mm. Jag har varit ute i buschen. Men därför jag inte visar mig på bild, för jag ser ut som att... En så att släpp eleverna loss, låt dem få komma på idéer själva, och som sagt det där med att vi har skippat CD-skivorna för 4-5 år sedan var det för att vi hade svårt överhuvudtaget få tag på dem. Till slut fick vi betala fler, 1-2 kronor styck, och de kommer från Malaysia med båt. Det finns inte några fabriker som gör CD- och DVD-skivor längre i Europa. Och då sa vi att nej, vi kan inte fortsätta på det här viset. Och förresten går de sönder och som sagt plast i havet och sådär. Så att de här skivorna är i princip outslitliga. Men de blir ju mer och mer repade allt eftersom man återanvänder dem. Det får man ju ta i beaktande. Men då kan man ju till exempel göra en studie och se. Är det, blir det någon skillnad i påväxt om man har återanvända skivor. Man kan till exempel lägga dem i ättiksyra 10-15% i sådana man köper i någon dunk. Och efter någon vecka så kan man sen borsta rent dem med, även om du har suttit havstulpaner på, borsta rent dem med en rotborste eller Scotch-Brite eller något sånt där. Så kan man återanvända även rörerna och skylten och så vidare. Men inte snöret. Om man inte använder rostfritt vajer, det kan man göra också. Med frågan ska jag visa några få saker till om jag har några minuter. Klockan är 10:05, så jag tänkte vi kan börja runda av lite grann om det är okej, Mikael. Jag ska bara visa det kort då. Mm. Om det är okej. Share screen. Så kan ni titta mera på det sen. Under undervisningsresurser,
Där hittar ni massor av material som ni kan titta mera på. Allt ifrån hur man bygger de här rackerna, när man sätter ut dem, tar upp dem, undersöker dem och så vidare. Här finns massor med nedladdningsbara dokument. Hur man jobbar med kvantifiering och analyser med hjälp av bildanalys till exempel. Och bildbehandlingsprogram. Här finns en biodiversitetskalkylator. Om man vill ta reda på biodiversitetsmått med förklaringar hur det fungerar. Det är ju kanske ingenting för kanske grundskolan, men på gymnasienivå och i andra sammanhang, specialarbeten och sånt. Vi har den här grejen ska vi slutligen slå ett slag för. Här har vi att använda video som verktyg för lärande. Inte att läraren ska göra videofilm, utan eleverna berättar om hur de har gått tillväga, vad de hade för tankar och idéer och vad de kom fram till och kanske också lite felsökning. Och då är det en kille som doktorerar imorgon på det här bland annat på Högskolan Väst. Hur man använder video i undervisningen. Och han har ju också gjort ett litet häfte om det här, förutom de här filmerna som handlar om hur man använder video. Så här kan ni läsa lite grann om hur man går tillväga och så vidare, vad man ska tänka på. Och det har varit otroligt spännande och vi har fått jättefina produktioner av elever. Jättefina, spännande grejer. Men nu ska inte jag prata mera. Ni kan gå upp till upptäcktsfärd själva i den här. Och om ni inte har redan hittat, så har ni en sitemap. Där hittar ni allting som finns här. Ni ser att det finns lite grann som jag inte har hunnit gå med och igenom idag.